Bojani. Oj, vad härlig lyftning. Karlsson nickar ner. Skrabb når inte. Romario igen. Lyfter. Åh, vad bra! Det är 1-0! Det är Mileta Rajovic! Fantastisk målgörare som Kalmar har hittat i Danmark. Han som alltså fram tills idag inlett med 10 mål på 11 matcher. Någonting Oskar Pettersson får en boll att jobba på. Sätra ställs emot honom. Han lurar Sätra lite grann. Samuel Holm hittar ut hit. Här kommer Vaker. Åh, vilket läge! Och det är mål! Ludvig Fritsson har kvitterat! Han gör sitt första mål i den här allsvenskan, Ludvig Fritsson. Som värvades inför den här säsongen från Östersund. Och Kalmar har kapitulerat. Kalmar som nu samlas i ett litet krismöte på planen. Men det är en oerhört fin passning och så de spelar ett mål, nästan lika många assist, 12 assist. Plus de 15 målen. Oj, vad öppet det blev. Alexander Jensen. Och in till Oskar Pettersson! Och han gör mål! Och BP har vänt på det här! Och leder nu med 2-1! Vad öppet det blev för Oskar Pettersson där inne! Som var helt ren! Och gör nu sitt tredje mål i den här allsvenska säsongen! De chockar Kalmar i den 72 minuten. Det är en sån otroligt fin öppnande boll ut hit mot Jensen. Och när Oskar Pettersson får sånt läge behöver man bara sätta dit foten i princip. Titta här då, ska det komma ytterligare mål i den här matchen. Det är ett friläge. Bollen går i mål. Samuel Kron gör 3-1 till BP. Och alla i BP upp och firar här på offensiv plan 11. Sitlev och allihopa när BP gör 3-1. Och folk väller ut ur den här arenan mot utgångarna. Och det är ett slaget Kalmar.